För åtta jag kör kvittkall. Ja. Nu kommer ut. Kvittkall som preste äta visst är det. Jo. Det är inte lätt för att det blir. Ja, äpplen. Inte vara chicken. Det kunde vara sinterhöra. Och det kvar det viktigt att det kvitkallen är Kvittkall kan vara öliga sträviga sitt och tycka visst det är så fyrakantar stor stycke. Det är att det spröt och läckert. Det man ser det tunna strimma. ja. Det var läckert. Ja. Lyset eller